له دعوة الحق. هل صغر السن ممكن أن يعيق الإنسان للوصول إلى الحق؟ بالقرآن اهتدي في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتاي أسلمت روحي للإله قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة Mitt namn är Abdulhaq. Jag är 18 år gammal. Jag reverterade till islam när jag var 14 år gammal. شاب صغير السن بحث عن الحقيقة وبالرغم أنه لم يجد الإسلام في المسلمين إلا أن الله أعانه للتعرف على دينه بطريقة أخرى. السويدي عبد الحق. Mitt liv innan islam var som en vanlig tonåringsliv. Träffa kompisar, hitta på några roliga saker. Jag var i och för sig ganska ung. Så ja, det gamla vanliga, vad ska man säga. Hitta på några kanske dumheter och olika saker. Inget, jag har inte varit någon bråkstake om vi säger så egentligen. Jag var kristen. Som mina föräldrar. Fast de tog inte åt sig religionen som resten av mina släktingar. Jag gick söndagsbönen, om vi säger så, i kyrkan. Tände ett ljus för någon person som har gått bort eller så vidare. Ante, قبل islamet, kunt fi hira kabira jiddan. Limada lam taqtana bil masihiyya? Jag har alltid trott på endast en gud sedan första början. Men när jag fick mer känslan av att söka vidare inom religioner och så vidare. Så trodde min familj och min släkt på en sak. Och att Gud var antingen Jesus eller Jesus var Guds son. Eller treenigheten. Men den här tron hade jag aldrig haft i mitt hjärta. Så jag började lite med mitt sökande i kristendomen. Men jag fann inget svar. توجهت بعد ذلك مباشرة إلى الإسلام بعد المسيحية؟ Nej, innan dess så var det buddhism som poppade fram för att eftersom vi studerade i skolan. Men det var inte samma kontakt som man säger som med Gud som jag kände att det borde vara. Som jag alltid känt att så här ska det vara. Så där heller så fann jag inget svar. Så jag fortsatte gå vidare. Jag var vilsen. Jag sökte efter svar. Lite efter en lösning. Så jag började surfa på internet. Islam poppar fram. Men islam har alltid varit framför mina ögon. Eftersom mina kompisar som muslimer har jag haft runt om hela tiden. Men islam har aldrig kommit som en tanke. كان له العديد من الأصدقاء المسلمين حوله. ولكن من الغريب أنهم لم يتحدثوا معه عن الإسلام أبدا. وهذا أمر خطير جدا. أن تكون مسلما ولا تظهر جمال هذا الإسلام سواء بشكل مباشر أو غير مباشر والنبي صلى الله عليه وآله وسلم حثنا على هذا الأمر فقال بلغوا عني ولو آية. Sen så poppar upp islam så tänkte jag jag har varit på en sökandes väg så det poppar upp Koranen på internet så jag lyssnade. Jag förstod ingenting vad som sades, men det tilltalade mig. Och därefter jag fortsatte lyssna och lyssna. Och därifrån det gick vidare. Jag vill med detalj, Sheikh Abdulhaq, vilken sura du hörde från Koranen
ومن القارئ اللي استمعت إليه هذه السورة؟ Det var sura Yasin. Och sheikhen som reciterade det var Maher al-Mu'ikli. Tror jag det var. Hela suran, det var, vad ska man säga? Det var den första som poppar upp. Så det var den som gav en impact. Så därefter jag försökte lära mig att memorisera den. Men det man kunde inte läsa Koran på arabiska och så vidare. Så det blev lite svårt. Sen så man tappar lite, men man har försökt där utefter. يا إله الكون يا المولى العظيم يا كريمان منه قرآن كريم رد القلب سطورا من ضياء راجيا أن يغسل الذنب العظيم. سبحان الله، تأثرت من سماع سورة ياسين وأنت لا تعرف اللغة العربية، كيف؟ نعم، jag fick en onormal känsla som jag inte hade känt förut. Jag fick typ håret reste sig. Jag fick en rysande känsla i kroppen. Och då jag kom till den punkten där jag också förstod att det här var jag letat efter och det här var sanningen för mig. أنت سمعت كتاب الله سبحانه وتعالى وتحب سماعه. ما الذي أعجبك في القرآن وجعلك ترتبط في هذا الارتباط شيخ عبد الحق؟ Det är Allahs ord. Det känns, det kommer rakt i mitt hjärta. Man blir lycklig, man blir glad och man finner ro. Om man är stressad, man lyssnar på Koranen, man är helt lugn. أمعنت في آياته فأنست في صفحاته ورشفت من نفحاته ما أعذب القرآن. بعد سماعه للقرآن انشرح صدره فبدأ يقرأ ويبحث عن الإسلام، فقرر أن يدخل في الإسلام، فدخل على اليوتيوب وكتب عبارة: كيف أصبح مسلما؟ Jag sökte på internet, how to become Muslim. Det kom upp ett YouTube-klipp och det här YouTube-klippet sa shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Och jag satt där för mig själv och sa efter detta klippet, jag sa min shahada. Mashallah, mashallah. Kif kan shu'uruk wa anta tantaq bil shahada li wahdak? Wallahi, det känns i hjärtat. En obeskrivlig känsla. أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة سماء بل شفاء بل هدايا لماذا أنت لم تدرك نعيما. كانت لك حالة خاصة في طريقة إسلامك ولحظة النطق بالشهادة، نطقت الشهادة لوحدك ولم تخبر أحد بإسلامك وجعلت هذا الأمر سر بينك وبين نفسك، لماذا؟ Eftersom alla mina muslimska vänner som hade då var bortresta utomlands. Så det var lite, kändes lite ensamt också, för jag kunde inte dela med mig glädjen med mina vänner. Så jag väntade ett tag tills de kom hem och så när jag berättade för dem, de blev riktigt glada, alhamdulillah. وهكذا تستمر القصص وتؤكد أنه من بحث عن الإسلام بقلب صادق لا يملك إلا أن يؤمن بما جاء به محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Det bästa jag fann med islam var Guds enighet, at-tawhid. Och det är det som Allah vill från sin skapelse. Jag har aldrig haft någon dålig bild av islam faktiskt. Aldrig tänkt att så här är muslimer, så här är islam. Jag har tagit åt mig vad folk har sagt förut. Jag har varit öppensinnad. Så jag hade inga fördomar för eller något sånt där. كان المدى أشواك حتى كسه الندى والقلب قد أرضاك يا رب حين اهتدى يا رب حين اهتدى. ظهر الإسلام في السويد تقريبا عام 1945 عندما هاجر التتار إلى العاصمة السويدية ستوكهولم التي نحن فيها الآن، ومنذ ذلك الحين وعدد المسلمين
في تزايد والحمد لله. أنت ما شاء الله يعني أسلمت صغير سن، وأنت تعيش في هنا في المجتمع السويدي، مجتمع يعني غير مسلم، وأنت مسلم الآن وبهذا العمر، هل تعتز بإسلامك؟ يا الحمد لله، يا فيلي ستولت. På vissa fronter det kan vara lite svårt, man stöter på vissa förhinder och sånt, men alhamdulillah, det man känner den välsignelsen från Allah subhanahu wa ta'ala. Du känner dig lite annorlunda jämfört med folk, du ser vad som är rätt och vad som är fel, och alhamdulillah, det går inte att beskriva den känslan också, alhamdulillah. Mitt meddelande till mina muslimska bröder och systrar runt om i världen är att ta inte islam för givet. Gå inte i förlust den här fina välsignelsen ni har fått som är islam. Praktisera religion fullt ut så mycket ni kan. Bidnillah, ni blir vägledda till rätta och vi alla möts i Jannah. Bidnillah. وهل تريد أن تدعو كل أصحابك؟ هل تتمنى أحد من أصحابك أن يدخل الإسلام ويشعر بهذه البركة والشعور الإيماني الذي تشعر به؟ يا والله، många vänner som jättefina människor som önskar att bara de får islam i sitt hjärta. والله det har varit perfekt. من أكثر شخص تتمنى أن يدخل الإسلام وتراه بعينك ينطق بالشهادة؟ Hela min familj, wallah. Men min familj? Ummi, abbi. هل تدعوهم إلى الإسلام؟ هل تكلمهم عن الإسلام؟ نعم. من ده سوت، ده سوت. Försökt göra da'wa sen första dagen faktiskt. Men det är svårt. De har sina andra livsprioriteringar i livet. Men khair inshallah, jag försöker så gott jag kan. يعني هذه رسالة إلى كل الشباب الآن المسلم الذي يرى عبد الحق ما شاء الله تبارك الرحمن وهم مسلمون. انظر إلى هذه الهمة، الآن هو دخل وعمره 14 عاما دخل في الإسلام، والآن له من العمر ما شاء الله تبارك الرحمن 17 عاما تقريبا 3 سنوات في الإسلام، وانظر ماذا يريد أن يسلم أباه وتسلم أمه وأخوه وأخته ويراهم أمام عينيه وهم على الإسلام والإيمان. أسأل الله سبحانه وتعالى، وأنا أدعوكم الآن وأنتم تنظرون إلى هذا الشخص المسلم، أن تدعو له بإذن الله عز وجل بأن يحقق له أمنيته وتسلم أمه ويسلم أباه وأخته وبإذن الله أخوه وكل من تريد بإذن الله عز وجل. Mitt meddelande till alla icke-muslimer där ute är: tro inte på vad media säger och tro inte på vad opålitliga människor säger om islam. Gå till förstahandskällan, Koranen, och sök själv information om islam. Varför? Jo, för att det är sanningen. Det är verkligen sanningen. Det finns inget annat bättre än islam. هل تضايق عندما دخلت في الإسلام والدك؟ Nej, faktiskt inte, alhamdulillah. De blev mer förvånade. Min pappa sa, vänta tills du blir äldre. Det är ett stort beslut att ta när du är ung. Min mamma sa, detta är bara en period i ditt liv. Du kommer gå vidare. Efter hon visste att jag har letat efter sanningen. Hon sa, vi kommer att gå över. Al-Islam azim. Wa din al-Islami samh. مثل ما أنت قلت لوالدتك.
الإسلام وإن لم يسلم أبواك فهو يأمرك ببرهم. الله سبحانه وتعالى في سورة لقمان يقول: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. الحمد لله إذا كسلقت من رلاخون من فاميلي ورستن أو سلكت ما يسأي سو ميكي بيترة الحمد لله. Jag försöker så gott jag kan och spenderar så mycket tid som helst med dem, men de har också sina jobb och sina arbeten och så det blir lite svårt. Men alhamdulillah, de har accepterat mitt val som muslim. De försöker förse mig med saker och ting som jag själv kan fixa annars, men till exempel fixa halal mat och de förstår saker och ting som jag inte bör vara framme och saker som dessa. De accepterar att jag går iväg ibland, jag ska gå och be och ساك سمدسة. هل تذكر أول صلاة صليتها بعد إسلامك وأول سجدة سجدتها لله سبحانه وتعالى؟ Vi ser ungefär tre månader efter att jag tog min shahada. I det tillfället när jag, min första bön, det var... Jag kände bara glädje och lycka och jag tackade Allah att han hade äntligen väglett mig. Och jag slapp leta så mycket efter den sanna vägen. Så det kom till en punkt där det blev... رت الحمد لله بكتاب الله للنور اهتديت ليا ماض نادما عنه مضيت نحو باب الله ذلا فانحنيت راجيا ان يغفر الذنب العظيم. I dagsläget så efter nu efter blivit muslim, alhamdulillah, långt tillbaka. Jag medverkar i två olika dawa fronter, om man säger så. Det ena projektet går ut på att dela ut Koranen till icke-muslimer. Vi står på stan och delar ut till folk som kommer fram själva och tar ett exemplar. Det är helt gratis. Haula hadahum Allah subhanahu wa ta'ala bil Quran. Wal an هم يقومون بتوزيع هذه المصاحف في بلادهم لأنهم عرفوا أثر هذا القرآن على هداية البشر. ما ودكم تشاركوني في توزيع هذه المصاحف؟ Det andra är دعوة mitt på stan, Sweet دعوة. Vi har dialoger med människor, de ställer massa frågor. Vi kör vissa metoder, snackar om Guds enhet och ställer massa frågor till dem och ser dem acceptera och så vidare. Sen vill man utgå därifrån. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa nahnu bi idhnillah azza wa jall rah na'tik hadhihi al-muhimma al-muhimma an nuwaffir lak dawrat shar'iyya tata'allam al-'ilm al-shar'i thumma tantalq ila ad-da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh Abdul Haq الذي يتكفل بهذا الأمر إخوانك بإذن الله عز وجل في موقع نون للقراءات. أنا فخور بك يا شيخ عبد الحق وأتمنى كل الشباب الآن الذين يرون هذا النموذج الرائع الذي دخل وهداه الله سبحانه وتعالى إلى الإسلام بأن يحتذوا هذا الحذو المبارك. بنهاية هذه الحلقة هذه هدية يا شيخ بسيطة جداً من بنات في الأردن اسمهم بنات فينا خير يعطونك هذه الهدية ويسألونك الدعاء. Om jag jämför Bibeln med Koranen, det är två olika saker, helt olika saker. Bibeln var som att läsa den i vilken bok som helst, men när det kommer till Koranen, det är en annan känsla, det är en mäktig känsla, det känns i hjärtat. Den känslan är obeskrivlig och mäktig. لماذا قلب بعض الناس ميت
أمة القرآن حب بكم فالهجر للقرآن ذنب سيشكون الرسول غدا أنا أرضى غدا ماذا نقول وما نجيب عتابي أمة القرآن حب بكم فالهجر للقرآن ذنب سيشكون الرسول غدا أنا أرضى